De hade tagits in på skyddsobjektet och upptäcktes där när de höll på att flyga drake. Ja, här har vi alltså föremålet i fråga. Helt olagligt. Och alldeles nybyggt vad det verkar. Lagrummet är paragraf 39, momenten 16-18, lokala byggnadsstadgan. Föremålet får lagligen avlägsnas. Har hon med föremålet att skaffa? Hon är frun. Jaha, ja. Maken hemma? Han är i skogen. Jag vaktar åt hon. Som frun kanske förstår så det är ett lagbrott som er make begår. Men jag ska se mellan fingrarna för den här gången. Men upprepas det, då blir det vitesföreläggande. Böter. Dryga böter. Ja, så vill hon flytta sig nu då? Vill hon flytta sig? Snälla frun, flytta sig. Jag sitter här. Det är våran mjölkpall. Flytta sig, människa! Flytta henne! Vi hade inte uppsåtet att bryta mot den eventuella skyddslag som fanns där. Utan uppsåtet var helt enkelt, det var bara att filma den här draken med bakgrunden och flyga tullen. Bara enkla pinnar bara. Men så behövs det något mera för att den ska kunna dansa med vindarna. Ett ring, va? Just det, ja. Och kärlek. Hade man kunnat lösa det här på ett smidigare sätt? Svårt att svara på. Varje situation är ju unik. Och det är just som jag sa, skyddsvakten som kommer till platsen som måste ta det här beslutet. Jävla chans! Nafari Jangjoy. Chirikan Tarif Misha. Kiramegi Jangjoy. Nafari Misho Ka. Ett vakt. Una med honiki. Kusholvor. Misho Ramito Koshistur. You have been ordered out of the province on the grounds of disturbing the peace. With respect, I refuse to go. Do you want to go to jail? As you wish. All right. I will release you on bail of 100 rupees until I reach a sentence. I refuse to pay 100 rupees. Then I will grant release on bail without payment until I reach a decision. Oh, my God.
چرا محبت نکنه؟